Kära Davan, jag har tagit alla dina diamanter. Vill du ha tillbaka dem? Så kan du komma hit. Men du måste hjälpa mig med lite saker först. PS, din kanal suger. Du är ett avskum. Med vänlig hälsning, en hemlig beundrare. What? Men vad skriver du där till mig? Jäkla taskigt att sno alla mina diamanter alltså. Är det du eller? Du som har snott alla mina diamanter. Ja, det må hända. Not okay, bro. Not okay. Okej, vad vill du ha egentligen? Du vill ha 31 cobblestone. Ja, det ska inte vara så svårt. 31 cobblestone kan vi fixa. För att tillbaka diamanterna då så vore det perfekt. Okej, för att få cobblestone så måste vi ha verktyg. Den gamla vanliga gå. Slå käften på träd. Man slår dem på käften. Man givar dem på moppo. Så där inga. Då har vi den. Nästa steg är ju att uppgradera den här till en stenpickax så vi kan hugga sten snabbare. Jag orkar inte vänta mer. Jag måste ha mina diamanter. Och när jag får diamanterna, du jäklar ska du få. Du ska göra ett svärd. Hugga dig i huvudet. I alla fall lite så här smeka med äggen på sidan, på kinden kanske. Och varför just 31 cobblestone? Jätteudda summa. Med 31 cobblestone så kan man ju göra 10 stycken pickaxes och en spade. Ja, det är nog det i så fall. Det är någonting lurt här. Hallå, jag har dina grejer. Vad får jag för det här då? En quest 1 complete. Okej, okay, tack. Oh! All right. Jag har gjort den första questen. Vad begär du av härnäst? Vill du ha mer grejer? 1 av 6! Oh my god! En lava bucket? Det är lite skillnad än kobber. Men alltså, jag vill ha mina diamanter. Det får vara värt det. Så du menar alltså att vi måste gå ner och gräva efter järn. Smälta järnet. Leta reda på lava. Vi hade lava där ju. Och sen göra en hink. Vi hade ingen hink här inne. Vi kan sno då. Nej, ingen hink här inne. Vi kan sno. Okej, okay. Vi får gräva som en vanlig Minecraft-spelare brukar göra. Alltså, den där lilla skit-villagen. Om jag inte vore en så lycklig och snäll man så skulle jag, alltså... Jag skulle giva honom på moppo! Varför säger man så egentligen? Giva på moppo? Jättekonstigt uttryck. Är det någon som har sagt så på riktigt någon gång? Om man är född efter typ 1970. Här har vi järn. Var det en bara? Nej, där är vi till. Men 2 järnbitar var ju sämst. Gråta, gråta, gråta. Vi kan ju hitta gråta. Där igen. Ja, ska man bara ta sig upp igen då? Så det fanns tydligen ett kommando här. Trigger TP spawn. Det var jätteskönt. Kommer man komma tillbaka hit direkt. Men det var inte det. Vi ska inte gå dit först. Vi ska smälta. För tusan, Davan. Kan du inte spela Minecraft på riktigt? Och det kan jag. Så här gör man. Haha. Och medan den håller på och steker så går jag och tar mig tusan och hämtar trä. För det här känner jag på mig att nu kommer det antingen bli ett stort äventyr långt bort. Eller så kommer jag behöva gå ner och typ gräva till diamant någonting eller guld. Så där, en bucket! Och här har vi lavan. Nej, jag får inte ta den. Nej, jag är i spån. Åh, så, det gick. Spån är tydligen skyddad här så man fick inte ta den. Men här, nu jävlar. Nu går vi in där. Och så byter vi till oss den. Så! Haha! 2 av 6! Nu är det 4 böcker! Mamma mia, pizzeria! You don't kid with me! No, you don't! No, why are you not kidding with me? No, you aren't. Yes, very good English. Hej får! Bah! Så vi måste antingen hitta en by och raida den för böcker. Eller hitta kossor och sugarcane. Här har vi sugarcane i alla fall. 4 böcker! Det är ju sjukt, jag måste 4 läder alltså. Det är inte så jättemycket i och för sig. Men känner jag att nu är det dags att börja typ steka mat och sånt. Och sova framförallt. Vi måste hitta får. Jag har hittat 2 får så det är bara 1 som saknas nu. Nej, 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 nej. Får jag ser. Och en gris, du ska dö. Och bah! Hej fåret, du ska bli en säng. La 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 la. Hör du? Du, jag hörde dig. Skit på dig, din lilla äckel. Åh, vart hittar vi kossorna då? Kossorna på savannen, de lever inte längre. Förlåt, Bebbe. Mörda din mor. Är det här din mor kanske? Vilken är din mor? Ja, precis. Titta bort. Titta bort. Så. Oj, jag måste ha en till. Jag har 3 läder nu. Man får ju ingen läder av Bebben. Jag dödade 3 vuxna korna och så lämnar jag den där Bebben där som får gå själv. Sorgligt. Jag får växa upp utan föräldrar precis som Batman. Men det blev ju någonting av Batman i alla fall. Han är ju helt normal nu för tiden. Och så, nu ska vi ha mer sugarcanes. Det tar ganska mycket sugarcanes kom på. 4 räcker ju inte, man får 3 papper.
papper. Det är ju för sig en bok. Och 3 böcker. En kvar. Spännande. Jag ska fixa det här. Ska ha mina diamanter. Alltså jag ska tjanta det där diamantsvärdet. Sen ska jag hugga huvudet av den där jäken. Ska få känna på dagen då han snodde Davvans diamanter. Hello, I'm back. Tada. Okej, 3 av 6. Nu är det quest 4. Wow. Okej, vi ska... Oh, target block. Visst är det ull? Jag tror att det är ull typ och redstone. Redstone? Varför sa jag redstone? Så egentligen fixa järn så vi kan göra en sax och sen börja klippa får. Nu har jag ju mördat massa får runt omkring, men det måste finnas fler. Är det så att det är ull runt redstone? Nej, det är redstone runt höbal. Wow. Det här betyder ju att jag måste hitta en by någonstans. Måste, men det är väl smidigast. Vi bara kuta typ österut kanske. Det är mycket plains här. Det borde vara en chans till att spåna en by. Här har vi grotta sen också. Det är bra. Det är bra att veta. Men först viftar vi med fingret. Att det inte finns någon morgondag. Jag har aldrig gjort ett target block. Jag har aldrig använt target blocks. Och ja, det fanns höbalar vid spån. Men den är skyddad. Man kan inte ta sönder grejer i det där huset. Runt området liksom. Och istället för att sitta och odla upp en massa vete och vänta typ 3 timmar på det, tänker jag att då spenderar jag hellre en liten stund på att hitta en by. Men det kunde jag inte göra här. Vi får gå söderut tror jag. Ja, visst. Hej, var en båt på land? Nej men vad tjusigt. Finns det någon kista då, om man tror? Där! Haha! Oh, järn! Emeralder! Lapis! Jävla bra, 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 bra. Åh, jag har aldrig varit så glad av att se en by hela mitt liv. Jo, har jag väl. Men alltså, här, titta. Hej, Bales. Den som fattas nu är ju redstone. Mycket bra, mycket bra. Finns det någon villager som byter redstone förresten? En cleric har för mig byter redstone. Men då måste vi ha en sån här brewing stand. Det går ju inte. Men något som går, det är ju att spö på den här jäken. Haha! Okej, nog tramsat. Nu ska vi ner under jorden. Leta efter redstone. Men ska vi ta det hemma? Eller ska vi gräva ner oss här? Jag hade ju en grotta hemma. Om jag inte har en grotta här förstås. Nej, så kul ska vi inte ha. Nej. Eller hur? Här kan vi... Oj, oh, jäklar vad djupt det var. Ah, ska jag... Habba, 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 habba. Alla, balla. Ah, zombie, så bada, bada, bada. Du också, balaba! Okej, dags att göra en sköld, känner jag. Det här kan bli farligt. Ska väl ganska djupt ner också för att kunna ta redstonen, men det verkar finnas lite håligt överallt här, sa flickan. Oj, oj, jag har en kompis här nere. Men det kan vi nog råda bot på om vi bara... Oh! Älskar skölden. Fantastiskt. Höj krypen. Och kan jag ändå längre ner då? Redstone, redstone, vart det lilla redstone? Lava? Nej, tack. Jag vill ha redstone. Vi kan ta lapis. Det kommer nog säkert vara någonting med. Eller, inte säkert, men man vet aldrig. Är det här en sån här jod? Jajamän! Det ska vi nog plocka på oss. It's always good to have... Aj! Vad sklätt i joden! Det var skitsklätt. Är det fullt nu? Ja, det var det. Visst kan man göra de här till sån också? Nej, är det bara moddat? Ja, vi gör sådär. Man vet aldrig ifall man kan behöva en kikare kanske. Tidsnog. Oh! Jesus! Så där, jag tror det är dags att göra en liten rustning. För nu har jag smält upp en massa järn! Just lite byxa och skor. Jättebra. Nu har jag i alla fall en chans att överleva ifall jag skulle hoppa ner i det här hålet du. Jag kan kanske dör. Varför ska jag hoppa ner här? Jag kan väl i och för sig, jag kan gräva in mig till en kant istället. Till en väggkant. Så heter det. Det blir jättebra. Och här nere ska det finnas jättemycket redstone. Det känner jag på mig. Jag kan lukta mig till redstone. Det kan vara min egen fis också, men jag tror att det är redstone. Okej, ska vi jolla ner här och bara... Oh. Hej! Lyser upp här. Det kommer några dummingar. Vi är nere på rätt nivå tror jag. Vi är på 3. Vi är precis vid deep slate-nivån. Så vi ska ner lite längre.
Ah, Peppe! Oh, inte passa! Hallå! Oj! Son of a bee sting! Nej men! 8 ska jag ha. 9 har jag nu! Oh! Snap! 1, 2. Ah! Nej! Oh! Jesus, vad tur jag hade där! Men nu fick vi den i alla fall. Jag sprängde upp min workbench, men... fick det. Vi tar lite mer redstone. Hörde du? Hörde du det? Jag kände pilen i kroppen på mig också. Vi tar lite mer redstone ifall. Man vet aldrig. Kan vi ta järnet här också? Smälta upp skiten. Nu har vi inte så många kvar. Sen kan jag få tillbaka mina diamanter. Och då jäklar ska den här villagern få smaka på Davids vrede. Jag har en pil på mig. Opa! Haha! Take aim! Dö! Dö! Vi tar... guld också när vi ändå är här nere. För nu, jag känner på mig, nu kommer det guld eller typ lapis eller något annat sätt drygt att ta. Guldmorot säkert. Honey, I'm home! Okej, vi lämnar in de här två. Sådär ja, gud vad skönt. 4 av 6. Härnäst då. Jag sa ju det! Guldmorötter, jag sa ju det! Jag tror jag nej, vi kommer inte ha till det va? 10 guld har vi. Vi måste ha morötter också. Oh, vi måste ha morötter. Det betyder att jag måste tillbaka till den här nedransbyn. Som var... oh my god, här var den. I och för sig så kan jag bara ta mig ut här va? Och åka båt här kanske eventuellt. Går lite snabbare. Och att jag vill till byn, det är för att de har ju grödor där ju. De kanske har såna jäkla morotsjäklar där. Annars blir det svårt att få dem. Guld kan vi nog få i nedder också. Om det inte finns nära sen vi kan få det. Men skitsamma, nu ska jag sluta babbla. Nu ska vi spela. Jävlar, ska vi fixa morötter. Fixa morötter. Okej, okay, så planen är att åka här. Och så hoppas vi att vi kan komma ut här någonstans. Jag sätter en waypoint här. By. Så vet jag att den är 2000 block bort. På min resa här så... och råkade jag stöta på ett tempel. Tar och kikar här nere. Förhoppningsvis så finns det guld då i kistan här. Men det kanske inte gör det. Guldäpple. Det var en silktouchbok. Det är fan nice. Där, guld. Nice. Åh, gud vad skönt. Då har vi guldet i alla fall. Men då är det bara... ta med mig rotten flesh. Men jag vet aldrig. Kanske nästa steg är typ på en stack rotten flesh. Jag vet inte. Så, då är vi bin igen. Nu ska vi hoppas på att de har morötter i den här jäkla bin. Jag tömmer inventoriet lite snabbt. Det vi är ute efter är de här odlingarna. Och jag har ju nu en massa ben på mig som jag kan göra till bone meal. Vi har en farmare. Vi har farm. Har vi... oh, det var morötter där. Nice. Okej, vi ska odla upp en massa morötter nu. Så där ja. Gud vad gött. Det kan vara nu 20. Ja, men det blir bra. Det var 13 jag behövde. 12. Jag måste steka upp. En guld. Och där har vi den sista. Nice, okej. Okay. Ska se om vi kan ta oss hem nu då. Tror jag måste vänta till den här spånprocenten går upp innan jag kan teleportera hem. Men jag har ju en waypoint så. Bara åka båt hem. Här kan jag åka. Precis som när jag åkte bort. Så där ingen. Okej, okay. Vi ska hoppa in här och ge dig... ja, det var 12 morötter bara, ja. Så, näst sista questen. Pumpkin pie. Nej. Oh Jesus. Inte det typ ägg involverat? Jag har pumpa här. Men det var typ ägg, vete och pumpa. Här är också med pumpa. Är det inte det? 5 pumpa. Vem fan har 5 pumpapajer? Kommer aldrig få mina diamanter. Jag har ju massa kycklingar rakt fram hitåt. Så det kan ju finnas en chans att de droppat jättemycket ägg. Har jag ett ägg? Nej, jag slängde bort det tror jag. Vore ju nice att trycka ner dem i en hopper också. Där har vi ägg! Om man hade massa kycklingar i en hopper. Då kommer de lägga äggen där. Och så samlas det i en kista. Jag tror att det är ägg till den jävla pumpkin pie. Om vi hugger de här så hittar vi. Fick jag receptet för den nu? Pumpkin pie. Där! Att det var ägg och socker och pumpa. Okej, okay, då är det inte vete i alla fall. Så det enda problemet är kycklingar i och för sig. Vilket inte är ett jättestort problem. För jag har kycklingar här omkring. Nu har inte de här spånat in särskilt länge. Tror du större chans på kycklingarna hemma faktiskt? Oh, jag har 3 ägg nu. Det är bara 2 kvar. Det är inte så mycket. Jag hade tänkt att smälta upp järn, göra en hopper, trycka in kycklingarna i den. Och så förhoppningsvis då göra lite automatiserat. Kista. Hopper. Här ska de stå. Så då ska vi se, kan vi locka in dem med lite seeds här då? Kom, där har vi ett ägg! Åh, kanske inte ens behöver hoppen då där. 4 ägg. Kom nu kycklingarna, nu ska vi kläcka ägg här borta. Kom då. Är det ett bra experiment i alla fall? Här ska ni vara. I alla fall du. Du får hoppa in här först då. Kom.
Så, och så puttar vi ner dig i hålet. Komsi, komsi, små cyklingar. Nu ska vi ju pumpa paj av era barn. Ner med dig. Du ploppar ägg! Tack! Det där var jättesnällt. Jävlar, kolla. Socker. Ägg. Pumpa. Pumpa paj! 5 stycken. I did it! Mom, I did it! Så tar vi med oss det här. Så. Gud, vad härligt. I did it. Mamma! Jag lyckades göra det. Jag gjorde pumpa paj fast jag inte trodde. Green team wins! Yes! Nu hoppas jag för din skull att det ligger någonting här i. Okej, okay, let's go. Yes, mina diamanter! Åh, skönt! En trofé också! Vad fint! Och vad är det här då? Book and Quill. Hurra! Du är bäst på Minecraft! Den här boken säger det, så det måste vara sanning. Glöm inte att tumma upp videon och prenumerera. Så finns det en till sida här. PS, jag åt dina kakor igår kväll. Men vad fan!